Välkomna till dagens Industry Talk där vi ska träffa maskavdelningen. Mask, det är mer än bara smink eller sätta ett sår på en kind. Maskavdelningens arbete handlar om att vi ska förstå och förstärka den samtid och den miljö som en karaktär befinner sig i och påverkas av. Och så som det skildras i manuset och i berättelsen. Mask handlar också om att ta sig an en karaktär och berätta dess bakhistoria. Att utan ord kunna skildra vilket liv den har levt och visa det genom hur den porträtteras i filmen. På det här sättet så kan man hjälpa regi att berätta något om någon utan att det sägs i ord. Maskavdelningen är också den plats där skådespelaren kliver in ett par timmar innan scenen ska spelas in. Och det är maskavdelningens stol som skådespelaren gör sig redo att också successivt kliva in i sin roll. Maskörens arbete handlar därför lika mycket om att definiera en karaktär som att lämna plats för skådespelaren att hitta den. Välkommen till Idag har jag med mig maskören, maskdesignern Jessica Cederholm. Välkommen. Tackar. Du har jobbat i 25 år. Stämmer. Inom maskavdelningen. Vad är några av de sakerna, alltså vad är några av de sakerna som ditt yrkesliv har bjudit på? Ja, men alltså, vad ska jag börja? Det är ju en bransch där varje dag är helt olik den andra. Varje produktion är fullständigt unik. Nya platser, nya människor, nya manus, nya texter, nya regissörer, nytt väder. Nytt väder. Mm-hmm. Jag vet att du har tagit med ett par bilder och jag tänkte faktiskt att vi kan väl kika på dem lite grann. Så ska vi se. Jag vet att här har vi en. Det är väl nästan, vad är det, 20 år sedan? Det där är nog nästan 23 år sedan skulle jag vilja säga. Det är en film som heter Lilja Forever som vi filmade i Ryssland, Estland och Sverige. Det var en film om trafficking, en ganska tufft manus, svårt manus, en tragedi. Och sammanhållningen bakom kameran var väldigt varm, omhändertagande och vi var ju på resande fot rätt mycket och jobbade med de här svåra ämnena och då blev det desto viktigare att vi fick liksom ta hand om varandra bakom kameran. Och också ta hand om, nu när jag ser de här tjejerna, alltså ta hand om skådespelarna också i den rollen som man spelar. Stämmer, för vi jobbade ju med många unga människor som skulle vara i ganska utsatta miljöer och med ganska tuffa scener. Så då gäller det också att bygga en bas på morgonen i sminkrummet där de kan känna att de kan komma och det är mjukt och varmt och man kanske har tänt ett ljus och det är liksom omhändertagande och ett lugn innan helsike bryter ut. För att ibland kan det gå fort på inspelningsplats. Det kan vara långa dagar och det kan vara tuffa omständigheter. Och den här produktionen var ganska påfrestande för alla, skulle jag säga. Och det blev ju också en ganska fantastisk film. Det blev det. Ja. Det blev en riktig klassiker som gav dig en skjuts. Och liksom, ska vi titta på några fler bilder? Några fler skådespelare som du har jobbat med. Och, vad är det här ifrån? Det här är faktiskt nere i Bangkok. Vi har jobbat med en tv-serie som heter Bäckström för några år sedan, säsong 1. Och fick tillfälle att skapa fantastiska karaktärer som skulle komma från olika delar av samhället. Och just den här karaktären skulle vara ganska lite upper class och lite globetrotter och världsvan och sådär. Så att vi jobbade fram tillsammans med den här skådespelaren Linus Wahlgren en ganska skön typ som då också skulle åldras. Så vi skulle se honom för några år sedan och flera år senare. Så att vi jobbade med väldigt fina medel hur man skulle kunna åldra honom. Vi jobbade inte med en massa prosthetics och grejer utan vi färgade till exempel in hår bit för bit, gråa hår och la liksom små detaljer som då tyngde ner honom lite grann. Det gjorde honom lite äldre. Så att vi hittade liksom en jättefin linje för den här karaktären.
Det kan vi faktiskt det kan vi prata grann om lite sen också. Alltså inspelningsplanen, gick ni då som ena dagen skulle han vara 36, andra dagen skulle, eller Precis. Vi filmar ju aldrig i kronologisk ordning. Utan det kan ju vara så att du ska vara äldre på förmiddagen och efter lunch så ska du vara en yngre variant av dig själv. Och då är det maskbyten och sådär. Och då gäller det ju att man håller koll exakt vad som ska göras. Och nästa dag är det kanske tvärtom. Så att vi tar jättemycket foton, vi håller anteckningar och vi är väldigt, väldigt, väldigt noggranna med det som kallas för kontinuitet. just det. Det är det. Så då vet vi att när det här skådespelaren, de dagarna som han ska vara 37, Ja. då är det så mycket färg, det är den där, alltså Precis, exakt. Stämmer. arbetsorganisation. Mycket. Och det är ju så här att när vi jobbar då tar vi alla besluten innan vi börjar filma. Vi gör alla proverna, vi testar, vi vet exakt vilken scen. Så vi står ju inte och bestämmer på inspelningsdagen och liksom listar ut saker. Utan allting är redan förutbestämt. Då ska det bara genomföras och då ska det sitta. Hur långt före, alltså hur många masktester har ni och hur många gånger träffar ni skådespelaren innan och hur lång tid har ni förberedelser? Det är väldigt olika. I bästa fall tycker jag att det är fint att träffa en huvudrollsinnehavare minst 3 gånger innan. Det vill säga första gången när man tittar på bilder, skisser, inspirationsfoton och man pratar ihop sig och känner lite på vad vill regissören, vad vill kostymören, vad vill skådespelaren, vad vill jag? Och så ska man liksom försöka hitta en karaktär som alla kan liksom leva med och sådär. Och mitt jobb är ju liksom inte att jag ska få igenom mina kreativa idéer, utan mitt jobb som maskdesigner handlar väldigt mycket om att se hur kan vi lyfta historien, hur kan jag hjälpa skådespelaren och regissören att hitta den här karaktären, uttrycken för karaktären som gör att berättelsen blir bra och att det bärs och det blir trovärdigt då. Så att jag skulle säga gärna 3 gånger för en huvudrollsinnehavare. Sen så gör man ju själva maskprovet. Man testar olika prover och går igenom olika sminkningar och frisyrer och sådär. Och sen behöver man oftast en gång till när man faktiskt sätter det. Och så här, nu har vi bestämt att tillsammans med de här kläderna så ska det vara den här frisyren. Och nu har vi beställt den här håraccessoaren från Frankrike som ska in där och sådär. Så att, och ibland får vi ju skådespelare dagen innan de ska vara med i bild. Och det blir ju lite trixigt. Då får man ju liksom trolla med knäskålarna lite grann och hitta på fantastiska idéer. Och då kanske vi inte har tid att klippa och färga hår eller göra omfattande provningar. Så att jag skulle nog säga att det är väldigt olika. Då får man jobba med vad man har, men då är det också viktigt att man kan historien, att man har läst och man kan det utan och kan hitta det där i en skådespelare. Ska vi titta vidare på några andra bilder som vi har från dig? Vad är det här? Ja, det här är en väldigt blåsig dag vid en sjö när vi hade bestämt oss för att hon ändå skulle ha utsläppt hår. Vilket var ganska svårt ur ett rent liksom, tekniskt perspektiv. Men det blev otroligt vackert för vågorna i bakgrunden och håret som piskade och man såg knappt hennes ansikte fast man såg det ändå och sådär. Våran maskassistent som var på plats den dagen slet ju sitt hår lite grann. För det var inte kontinuitet i någon scen. Men det blev ju jättevackert för att vi använde vinden i håret som liksom att underbygga en scen som skulle vara väldigt, väldigt dramatisk. Det är precis som att det liksom börjar bubbla underifrån precis, och börjar slita lite. Exakt, och det blev dunderfint tycker jag. Det är fint att jobba med metaforer och jobba med bilder och att man kan då jobba över avdelningarna. Var det att det blåste eller fick ni också förstärka vissa dagar och matcha blåsten med? Nej, just den här dagen så var det blåst och det var den scenen vi gjorde i segelbåten den dagen. Fint. Vi går vidare. Vi ser vad nästa bild är. Här har vi en scen ur en av Johan Falk-filmerna. Jag har varit med sedan starten med Nolltolerans. Det var den absolut första actionfilmen som gjordes i Göteborg. Och sen blev jag en del av hela det gänget och var med i många, många säsonger. Jag tror vi gjorde 15 filmer sammanlagt. Och gänget blev ju väldigt sammansvetsat då. Vi fick följa de här karaktärerna under många, många år. Och vad jag tycker är fint här det är liksom att se hur mask inte bara är snyggt. Utan här har vi lagt lite skugga under ögonen på Joel Kinnaman i det här fallet. Ni ser att han har lite blod, han är lite svettig.
glattig, lite stripigt hår och sådär. För att just understödja vad han är i filmen, i just den här scenen då. Fint. Då går vi vidare. Titta på nästa bild. Nu ska vi se. Ja, precis. Här har vi Alicia och Samuel Fröler i en film som heter Till det som är vackert. Där hade vi... det här är ju ett tätt drama. Ett relationsdrama som är lite oförutsägbart. Men vi vill ju också porträttera den här unga tjejen, unga kvinnan, från att vara ganska oskuldsfull till att liksom gå in i någon slags psykbryt. Så det här är liksom den delen där hon fortfarande mår ganska bra och inleder en relation med den här mannen då. Och sen så använder vi Alicias liksom egna uttryck till att göra henne. Hon blev liksom mer och mer affekterad och stressad och berörd och sådär. Så att jag tycker att det var ett väldigt fint sätt hur man kan arbeta med små medel. Och det är väl någonting som jag tycker är väldigt viktigt, att man måste inte alltid ha så himla mycket smink. Utan man kan jobba med otroligt små. Kan du ge ett exempel? Ja, men jag brukar till exempel säga till ibland om jag har elever så här: du ska göra en ålderssminkning, en skönhetssminkning och en specialeffektsminkning. Och du får en brun kajal. Det är jättefin utmaning. För ibland så står man faktiskt på set och behöver göra någonting. Och man har inte allt man behöver. Men man har sin kreativitet och man har liksom sin förmåga att säga: hur kan jag använda detta enda instrument som jag har. Och ja, men en sån sak kan till exempel vara om man lägger en skuggning under ögonen för att man ska vara lite trött. Ja, men då lägger man inte exakt likadant på båda. Utan man lägger lite asymmetriskt. Och du kanske lägger en liten skuggning här och en liten skuggning här under. Så att det blir liksom att rucka lite på en balans. Och bara det lilla kan göra oerhört mycket. Och jag tänker speciellt i film, där man kan komma så nära ett ansikte. Ja. Det är ju en annan sak kanske när man jobbar med mask för publik och alltså teater. Men just det där lilla... Ja. Vi ska ju komma ihåg att en näsa på bioduken, den blir upp till 2,5 meter lång i en vanlig närbild. Och har du då en till exempel person som inte ska se sminkad ut, men vi behöver ändå lägga lite smink för att hålla ner alla rödtoner för att det inte ska sticka för mycket och sådär. Då behöver man vara otroligt noggrann när man lägger och inte blaffa på för mycket. Om man inte vill att det ska se väldigt sminkat ut. Och jag tänker både en sån sak som bara man är ute i solen en helg som skådis, så kommer man på måndag med och det här med klaff och alltså just färgskiftningar och sådär. Ja. Vi är väldigt måna om att våra skådespelare använder solskyddsfaktor miljarder jämt. Precis. Ja, har vi någon mer bild från dina produktioner? Ja, vem har vi här? Här har vi en skådespelare som heter Tuva Novotny som jag har gjort en tatuering på, bland annat. Hon skulle vara lite rockabilly-tjej. En ganska skön, rolig, färgstark och formstark produktion. Original heter den. Och där satte vi ju den här tatueringen och handmålade den på henne. Och hon har även en på sin höger hand som man inte riktigt ser, men det är 2 stycken körsbär. Som vi ju hade custom made av en tatuerare som gjorde det. Och så satte vi på en blueprint och så fyllde vi i för hand och målade och färgade in då. För att det skulle liksom se så äkta ut som möjligt och inte kännas som att det låg på som en film, utan vi ville att det skulle in i huden och sådär. Är det någonting ni gör varje dag då? Den här tatueringen kunde ju till exempel hålla i 2-3 dagar. Men man fick ju hela tiden sköta om den. Så är det ju. Men det finns olika sätt att göra tatueringar. Det är en helt egen kunskapsdel. Precis, det är också sådär som man kan spetsa sig. För att vi brukar undersöka när vi har de här samtalen om vad är den generella avdelningskunskapen, det som ofta sker. Och sen så finns det ju också vissa delar som man kan specialisera sig i. Vi tror ju att nu när vi får produktionsincitament och vi får fler internationella produktioner, hoppas vi, så är det ofta så att man jobbar mycket mer specialiserat i större produktioner. Och då kan man liksom växla in till sitt specifika, medan man på mindre produktioner kan jobba
lite mer allround. Stämmer, verkligen. Det som jag tycker är fint i Sverige, det är ju att många av oss som jobbar som maskör eller maskdesigner eller maskassistenter, vi känner varandra väldigt väl. Och vi kan fråga om experttips, vi kan göra beställningar ganska enkelt, det är inte så långt relationsmässigt. Och det tycker jag är en styrka vi har i Sverige, att vi har ett fint nätverk och vi stöttar varann och vi känner till varann och man vet. Och jag tycker att det är någonting som man kanske tappar lite när man jobbar utomlands. Jag har jobbat mycket utomlands, men där är en helt annan hierarki. Här är det mycket mer samarbete och någonting som jag värderar verkligen. Jag ska säga att lite senare idag så ska vi faktiskt ringa upp på länk en av de här specialisterna som jag vet att du ibland köper in tjänstemän på. Hold on tight. Vi går vidare och ser vad vi har för bilder här. För att jag tror att vi börjar närma oss, förproduktionen. När ni träffar de här skådespelarna. Berätta om den här. Ja, här ser vi till exempel hur det kan se ut. Det här är samma skådespelare, samma karaktär. Men jag har bestämt att göra 3 olika looks på henne. Nu är det lite svårt att se, men jag har skissat upp 3 olika frisyrer. Jag har också lagt upp ungefär vilka färger och vilka saker vi ska använda, de olika testerna och sådär. Och det är mest bara för att göra maskprovet så effektivt som möjligt. Att jag kan presentera så här tänker jag. Och då blir det också smidigare, det blir effektivare, men det blir också mer plats för till exempel regissören och skådespelaren att få komma in och säga sitt och känna och men tänk om vi gör så här och vi provar vi så här och det känns inte bra för mig och så där. Så det är någonting som är väldigt värdefullt att göra en bra förberedelse innan maskproven så man vet ungefär vad man ska. Vi har kanske 2-3 timmar på oss. Exakt. Och då måste vi måste planera den tiden. Och för att komma fram till det så tänker vi om vi backar lite. Det är väl klart som skövelen att man måste läsa manus. Vad är det du tittar efter? Hur liksom, tar du dig från att du bestämmer dig? För det första, vad är det som gör att du tar ett projekt? Och vad gör du när du sätter igång med det? Vad är det som gör att jag bestämmer mig? Ja, jag önskar jag visste det också. Men det är nog den känslan man får när man läser ett manus och känner bara vilken historia. Det här vill jag vara en del av. Det här gick jag igång på. Eller det är den här regissören som jag älskar att jobba med. Absolut. Jag spelar ingen roll vad som står i manus. Jag går med ändå. Det kan vara lite olika. Men framförallt så handlar det om att få en bra känsla för manus. Är det här en historia som jag vill engagera mig i? Som jag känner att jag vill gå upp 4:00 varje morgon för att sätta mina tänder i och bidra till. Det är jätteviktigt. Och sen så tycker jag att man tittar också på vad är det för karaktärer. Hur skrivs karaktären? En del manus har inga karaktärsbeskrivningar alls. Ja, just det. Och också vilken resa gör karaktären? Precis, och en del karaktärsbeskrivningar är jättetydliga. Det kan vara in i minsta detalj. Att hon har en dreadlock där bak. Eller alltså, minsta lilla detalj. Och sådär. Och oavsett vad det står i manus så är det ju alltid så att manus ligger till grund. Men det är inte så att man gör copy-paste. Ja, det stod i manus och då gör vi det här. Utan allting är ju en process. Precis. Och den processen sker ju alltid innan inspelningen i förberedelsefasen. Vad läser du? Bara ett par grejer. När du bläddrar i manus, vad tänker du på? Du tittar på hur många karaktärer, när är det statister och vad mer? Ja, men jag brukar också titta på, som nu till exempel har jag precis gjort en tv-serie som heter Försvunna människor som går på tv. Och där har vi en karaktär som är med i princip varenda scen i 6 inspelningsmånader ungefär. Kanske inte 6 inspelningsmånader, men jag vet inte hur länge vi höll på. Länge var det i alla fall. Underbar produktion. Då behöver jag ju se vad händer med den här karaktären. Hur lång tid ska den här skådespelaren sitta i smink varje dag? Beroende på vad jag väljer som maskdesigner. Kan jag låta en huvudrollsinnehavare som ska vara med på inspelningen varje dag sitta i ett sminket 3,5 timmar varje morgon? Vad har det för konsekvenser på resten av? Så att allting måste man ju tänka på. Men för det mesta så handlar det ju om att se vad är det för någonting som den här karaktären är med om.
Vad är det för utveckling? Sker det under en dag? Sker det under 3 månader i filmen? Är det här en person som vi ska följa från 20-årsåldern till 60-årsåldern? Alltså bara få en känsla av vad är det Absolut. för värld vi befinner oss i? Yes. När man sitter där då i 3 timmar, och det var precis det här jag hoppades att du skulle höra, för jag vet att vi har med några bilder som också visar skådespelare som sitter där med full mask och hur arbetet går till. Så att nu tänker jag att nu bläddrar vi igenom och så får du berätta lite grann kring de här bilderna som både skildrar olika miljöer man jobbar i och också hur arbetet går till från att man kommer på morgonen. Ja, men precis, exakt. Här var en ganska stor dag. Vi hade väldigt många människor som låg på bårar och skulle vara döda. Så vi hade ett gigantiskt sminkjobb. Och då handlade det också om att hela tiden hålla i åtanke om att det är faktiskt levande människor som ligger här. Så att vi behöver hela tiden kolla av. Har du det bra? Är du okej med det? Behöver du vatten? Kan vi underlätta på något sätt? Är du varm? Etc. Så här står jag till exempel med en fläkt för att min assistent ska kunna lägga smink på pannan på den här skådespelaren som ligger där. För att det här var det 41 grader varmt den här dagen och allt bara smälte bort. Så jag kylde ner skådespelaren samtidigt. Samtidigt som jag fick instruera lite hur vi skulle lägga och hur det skulle se ut. Yes, next. Här sitter jag tillsammans med en skripta. Vi tittar på monitorn för att se hur kamerautsnittet ser ut. Så att jag ser hur skådespelaren rör sig i bild och vad som händer i bild. Och hur det ser ut i bild och i ljussättningen. Självklart. Det har att göra med klaffljus såklart. Och ibland så tar vi ju fotografier också. Det här är en stillbildsfotografering, en affischfotografering. Precis i slutet av en inspelning. Och då åker man ut på location och gör ordning skådespelarna och stylar dem så att de ser ut som sina karaktärer. Och så tar vi då pressbilder och sådär. Det här är klockan 06:20 på morgonen och vi har också en 39 graders värme framför oss. Så här kan också ett sminkrum se ut i Bangkok till exempel. Och de dalsländska skogarna i Sverige är ju inte 39 grader. Men såväl ändå klockan 6 på morgonen med det här fantastiska ljuset. Och man ser en del av teamet. Vi står väldigt mycket. Man står hela dagarna. Och jag tänker mig också att om man kommer från en bakgrund där man har varit sminkös, man kanske har stått inne i en teater eller man har varit jobbat med festsminkningar, då är man kanske måste man förbereda sig på att vara i skog, i alla de här, att jobba i elementen och jobba mobilt. Stämmer. Det här är ju så långt ifrån skönsminkning som det någonsin kan komma. Det är klart att vi använder skönsminkning ibland om vi behöver. Men framförallt så bygger vi ju karaktärer. Och vi också behöver ta hand om oss själva när vi står ute på inspelningsplats. I ur och skur. Dag som natt så behöver vi också se till så att vi håller. Och för att vi har rätt utrustning som funkar utomhus. I mörker, i blåst och vad det nu kan vara för väder. Ska vi rassla till och köra lite mer? Ja, det här är på en alptopp i Italien, tror jag. Så ibland får man ju ibland är det kallt. Ja. Ja, precis. Då får man röra sig mycket. Och det skulle jag nog säga att förutom bra kläder och bra skor så är det som gör att man klarar av såna här liksom extrema miljöer, det är att det ofta är väldigt, väldigt god stämning på plats och folk peppar varann och man liksom lyfter och man liksom var och en, att den egna attityden spelar väldigt stor roll för att det smittar av sig och om alla kommer med en ganska schysst approach in på set, då blir det en väldigt fin stämning och då orkar man. Fantastiskt. Och nu kommer vi in på det här som är väldigt speciellt. Ja. Det här har jag gjort en så kallad lifecast av en skådespelare som vi skulle då gjuta av hela huvudet. Då gjuter man först av med den här massan och sen fyller man hålrummet med gips. Och när man tar bort det så får du som en byst med en stenstod liksom. Och där kan man då arbeta och skulptera och göra
olika prosthetics och sådär. Och det jobbar jag ju med ibland, men inte speciellt mycket. För det är faktiskt andra som är väldigt mycket bättre på. Men det är viktigt så att du som maskdesigner ska komma grunderna, du ska veta, du ska kunna material och när, var, hur och varför. Och sådär. Så alla grunder ska man kunna, även om det finns andra människor som jobbar med det här på en daglig basis och gör det extremt bra. En av de personerna. Ska vi ta och ringa upp Lars då? Ska vi ta och ringa upp Lars? Därför att det är ju så här att Lars Karlsson är ju specialist på just, heter det special effects makeup. Och där, du har ju viss kunskap i att göra och viss tid att göra. Men sen när det kommer till... Du beställer ju också lösa delar. Ja. Och vi ska besöka Lars i hans verkstad och se lite grann vad som finns där. Hallå, hallå! Och hej Lars! Jösses, vad mycket grejer du! Hör du oss väl? Ja, jag hör. Det funkar. Finemang. Vi sitter just här och pratar om när Jessicas möjlighet och förmåga tar slut i just de här lösa delarna. Vad är det du beställer av Lars då? Hur ser ert samarbete ut? Det är ett fantastiskt samarbete. Jag litar på Lars till 1000%. Han har en enorm kunskap som jag hade fallit utan, verkligen. Det finns en trygghet i att jobba med en person som har så mycket specialkunskap. Och vad det är jag beställer, ja, det beror ju helt på vad det är för liksom, produktion och sådär. Men vårt senaste samarbete, då gjorde vi väldigt mycket lik som skulle ha legat döda väldigt länge. Ja, det var ju både blandat med silikondelar och stora helkroppssminkningar. Och det var mycket av allt i den. Visst är det så att du gör du gör kroppsdelar? Är det så? Jag gör allt med silikon. Det är liksom allt ifrån... Här är till exempel en silikonpanna. Det här var till en reklamfilm. Jag gjorde en neandertalare som skulle vara... Just det. Ja, just det. Precis. De limmar man ju då fast på ansiktet med speciallim och smälter bort kanterna så att de blir osynliga. Och jag förstår att det här är ju klart jättebra när man ska bygga fram olika typer av karaktärer. Men lösa delar kan ju också vara bra om de ska vara lösa. Alltså om man ska till exempel bli av med en arm eller skada en kroppsdel. Jag vet att du Lars, du skickade med en film här på en tumme. Tror du att vi skulle kunna få titta på den och så kanske du kan förklara lite grann hur du jobbar? Jag har också, den är röd inuti, den tunt skinn av silikon och så är det rött silikon inuti plus en kinesisk ätpinne det här som är lätt att klippa av men ändå ger stadga och ett litet ben inuti. De två, förhoppningsvis har du fått en skärplatta där hon kan stoppa ner tummen så att den försvinner ner i så här. Och då ska du ta de här två slangarna, lägga ner i hålet och så lägger du den så att det finns plats för hennes tumme vid sidan här. Och så kolla så att tummen ligger i en vinkel så att den känns naturlig jämfört med en egen tumme. Sen tar du en liten tejp och fäster fast den här på bordet. Så, och sen kan du testköra så att allt funkar som det ska. Ja, där. Och där sitter den i en bra vinkel. Som du ser så har jag grundmålat dem en hel del. Herregud. Och sen så tänker jag att då är ju det färdigt för själva... Som just det här klippet jag visar. Där var ju en instruktionsfilm jag gjorde till maskören i Stockholm som skulle göra det på sätt. Och hon hade så mycket, eller det här var under pandemin så jag kunde inte resa dit så jag fick instruera henne via länk istället så att det funkar på det sättet. Och
när man gör såna här effekter så måste man ju tänka, är det, ursäkta, jag gör så här bara, så är det ju viktigt att man ser till att man kan göra en reset så att man kan snabbt göra om det igen. Så därför hade vi de här lösningen så att man stoppar ner tummen och inte hade några tunna kanter att ta bort. För då kunde man byta hela grejen på bara ett par minuter. Och utan att det skulle ta för lång tid på inspelningsdagen. Lars, du är ju otroligt specialiserad. Och man tänker ju, och jag har ju varit inne på din webbsida ska jag säga, du är ju så otroligt generös med din fantastiska expertis i att visa, och jag vet att du säger också Jessica att det många gånger du ringer och säger hur ska jag göra nu? Men jag tänker att för att den här spetskompetensen som du har, kan du använda den jobbar du också inom teater och opera, eller liksom, kan du jobba i olika genrer? Jag har jobbat på alla sorters grejer. Jag har jobbat på teater, opera som du säger, jag har jobbat ballett. Men sen kommer det andra, som till exempel det här benet är till läkemedelsindustrin, till Mölnlycke. De använder det här för att demonstrera sina olika plåster, och det är en väldigt vanskött diabetesben. Helt fantastiskt. Ja, men det är ju verkligen så att har man en sådan spetskompetens så finns det finns ju, jag tänker på just det här med frilansandet, att man kan använda det i så många olika sätt. Entreprenörskap helt enkelt. Du, visst är det så att du har en film till, för det är ju så att du jobbar ju mest med skådespelare trots allt. Och jag vet, jag har tittat på en väldigt fantastisk film där du jobbar otroligt snabbt, det måste jag säga. Väldigt imponerad av takten i ditt arbete här. Ska vi kika på den, och så kan du få berätta vad det här var för någonting. Lars, vi kan prata över det här klippet. Och jag ser att du är ju så Ja, visst. Nej, men en sån här, det är ju som att rigga en liten GoPro-kamera för att visa hur, då tar den en bild var 50 sekunder eller något sånt där. Och så blir det liksom att få en helhet i sminkningen. Och de här brukar jag göra för mig själv faktiskt. Så att när jag går tillbaka och säger att jag ska göra den här sminkningen någon månad senare, då går jag tillbaka och tittar på den här videon och påminner mig själv om exakt vilka steg jag gjorde. Man glömmer ganska snabbt. Ja, det är ju helt fantastiskt. Och man måste ju säga också, vi ska prata lite grann om säkerhet och arbetsmiljö. Och det som jag ska vilja fråga dig om, jag vet ju att du har ju också en fantastisk lista också på nätet på Safety First, vad man ska tänka på. För jag tänker att när man håller på med silikon och allt det här, och även när man är på locations, man kanske är ett källarrum, och just ventilation och sånt där tänker jag. Vill du ge oss några tips med tanke på Safety First och hur man ska värna om sin arbetsmiljö? Först och främst så tycker jag att man ska aldrig vara rädd för att jobba med material. Alla material går att jobba med. Bara man vet hur man ska skydda sig och skydda sig korrekt. Och vissa material som jag har i min ateljé här är riktigt farliga. Och då måste man ju lära sig att skydda sig mot. Man har ju olika sorters gasmasker, man har handskar av olika sorter. Det ska vara rätt sorts filter. Filter får inte bli för gamla. Men det är liksom vissa material som silikoner, som till exempel de vi gör delar i på folks ansikten, de är helt säkra för att ha på huden. Och likadant att jobba med i ateljén här då. Det är väldigt mycket materialkunskap som är viktigt. Och också inte vara rädd för någonting. Utan bara se faror och inse dem. Vad har du för tips, Lars, för någon som har tittat på det här och går in på din webbsida och säger, men gud, jag vill bli som honom. Jag vill lära mig allt om det här. Då ska man ju helt enkelt gå in på min hemsida och titta på lite såna gratiskurser jag har där för att börja med. För där finns lite grundtips i
hur man gör formmaterial. Så till exempel jag står här just nu. Jag var tvungen att jobba lite när jag väntade på det. För att det här är en film som ska filmas på onsdag. De är inte färdiga än. Men sånt här visar jag steg för steg på min sida hur man gör. Sen är det absolut viktigaste tipset jag har. Ursäkta, jag hör lite eko ibland. Det är att våga misslyckas. För jag har misslyckats tusentals gånger. Så jävla många gånger i mitt liv som misslyckats. Och det är bara fortsätta. Det är bara ha ett mål vart man ska. Tack så jättemycket. Och vi vet ju att du finns här i Göteborgsregionen. Och är det så att man är intresserad av det här så kan man ju också kontakta yrkesnämnden. För vi har ju lärlingsprogram nu och det kanske är så att det finns möjlighet att komma och jag vet att du också ger kurser. Jag vet att du har en kurs på Kulturakademin som kanske kommer komma digitalt sen. Och så vi har en enorm resurs i dig här. Helt fantastiskt. Tack så mycket för att du kom till oss idag. Så får du jobba vidare för din inspelning på onsdag. Tack. Jessica, vi ska prata vidare lite grann om det här med arbetsmiljö, tänker jag. För det är ju, visst det är den fysiska, det är det här med luften och ventilationen och sprayer och kemikalier. Det har ju också att göra med den psykosociala miljön, tänker jag. Och när en skådespelare sätter sig i din stol så handlar det ju också om att kunna vara en person som värnar om den personens tid och säkerhet, men att man också kan sätta gränser, att man är ganska mogen och trygg i sig själv. Hur ska vi kunna förmedla det här till nya som vill in i branschen? Just att man är lite man får vara lite uppmärksam kring saker och ting som händer. Precis. Jag tänker först på det här som du säger, att bemöta människor som sitter i stolen. Vi har väl alla kanske någon gång suttit i en frisörstol. Så man kan ju bara gå till sig själv. Hur skulle jag vilja bli bemött om jag sätter mig i en stol klockan 05.00 på morgonen i en för mig okänd stad? Jag har sovit på hotell en natt, jag kom sent igår, blev influgen eller inkörd. Hur vill jag bli bemött? Hur skulle jag vilja ha det? Så att för mig är det är inte så konstigt egentligen, utan det är vanligt så här. Man kollar av, hur mår personen? Vill du ha någonting? Ska vi fixa en kopp kaffe innan vi börjar för dagen? Är det okej om jag har lite musik på i bakgrunden eller vill du ha det tyst och sådär? Men också, vad är det för scener vi ska filma idag? Är det en scen när personen ska kanske bli utsatt för någonting väldigt svårt? Är det en scen där det är extremt mycket svår text? Eller är det en scen när personen ska sitta i en bil, gå ur en bil och sen gå ut ur bild? Alltså det är olika varje dag. Så man behöver också veta vad har skådespelaren framför sig den här dagen. Det tycker jag är jätteviktigt och ha läst igenom och ha en förståelse för det. För det är ju så, man brukar säga att ni ska ju leverera skådespelaren till inspelningsplats. Ni är ju de sista som sätter personen i beredskap för att spela sin karaktär. Ja, jag tycker personligen att det är väldigt viktigt att det finns en stabilitet och ett lugn och en omtänksamhet i sminkrummet. För det kommer ju påverka skådespelaren hela dagen än om man liksom sliter in, trycker ner folk och skyndar det nu och det är högt med ljud och ljus och sådär. Och det blir inte bra. Jag har faktiskt haft en regissör under alla år som på slutfesten som man har då när man är klar på middagen har hållit ett tag och tackat maskavdelningen för att vi hade levererat så fina och harmoniska skådespelare, vilket per definition gjorde att man inte behövde lika många tagningar för att det var fokus redan. Och jag höll på att ramla av stolen för att det är ju sällan man får den formen av feedback som maskavdelning. Men det var fint. Det var fint att höra. Och jag tänker också för skådespelarna själv. Alla kommer ju med, inte bara med sin professionella del, utan många kommer ju dit och har lämnat familj och de har kanske småbarn hemma eller det pågår saker i deras privatliv. Och det behöver vi också
ta med, inte att vi hela tiden måste fråga om det eller adressera det, men också bara veta att det är ett liv som kommer in. Och vi som jobbar i maskavdelningen, vi har ju också våra liv. Så vi ska ju samsas på något sätt och göra det så smidigt och liksom omtänksamt som möjligt. Samtidigt som vi utför ett hantverk. Just det. Så att, för jag tänker att när man då ska bli rekryterad av dig eller när du tittar efter vem som du vill lära upp och ta in, så tänker jag att en del är ju att man ska vara intresserad och ha en fallenhet och vilja lära sig hantverket. Men det finns ju också den här andra sidan, att man måste också vara en personlighet som skådespelaren vill sätta sig i den personens stol. Ja. Som kan skapa det här. Och det är viktigt, tänker jag, att vi tydliggör det till alla som vill in i branschen. Att det handlar också om att förstå den delen av ert arbete och hur viktigt det är. Men sen med det sagt så ska man ju också kunna sätta gränser. Man ska ju inte låta en skådespelare komma in och liksom bete sig bara för att de... Så att det är också det där med att kunna värna om, både se sina egna risker i miljön, men också kunna värna om sin miljö och ha en god relation med sin chef och en öppenhet, och att ni har den här sammanhållningen. Men verkligen. Jag skulle nog vilja säga att det är viktigt att vara på något sätt tillräckligt stabil i sig själv, så att man inte låter andra trampa på en, komma in under huden, spela olika liksom, psykologiska spel. Det kan ju hända. Och min erfarenhet är att 98% av alla skådespelare jag någonsin har jobbat med har varit fantastiska. Och så finns det ett litet procentantal som mår psykiskt dåligt. Och lyckas och projicera det på människor runt omkring sig. Och vi har ju sett olika varianter av detta, och inte minst med MeToo och sådana här saker. Men det är så viktigt att man pratar om det, och att jag checkar av med mina kollegor också lite då och då. Är det okej? Eller hur känner du inför att den här personen kommer sitta i sminket imorgon, etc. om det nu skulle ha uppstått ett problem och sådär. Och inte minst då att jag som avdelningschef, men också filmproducenten som har det övergripande arbetet, ansvaret för detta. För arbetsmiljön. Ja, precis. Exakt. Och att man också rubricerar det. Ja. Att vi kan prata om det. För nu är vi i en bransch där det inte bara är du är entusiastisk, du vill in i branschen, do what it takes. Liksom. Utan ska vi vara en bransch med riktiga yrken, med livslånga karriärer, då behöver vi också se till att vi har strukturer för att hålla det hållbart. Så att sätta en rubrik på det här redan från kick-off-mötet och säga att du pratar med skyddsombudet, du pratar med din chef, chefen, närmaste chefen, head of department, kollar av, går ronden, är alla okej, precis som du säger. Det finns rutiner för det här. Ja, definitivt. Vad ska vi se? Vad är ditt tips nu då? Om man vill komma in i den här branschen. Ja, alltså... Om man har sett det här nu. Precis, ja. Men mitt tips det är att ta kontakt. Börja nätverka. Sök en utbildning. Se vad brinner du för? Varför vill du in i branschen? Vad är din liksom... fackla som du har med dig in. Och ett av mina absolut viktigaste tips det är också så här: var öppen och lyhörd. Se vad är det jag redan kan? För de flesta kan väldigt mycket redan när de kommer in i branschen. Ja, men till exempel jag har jobbat med assistenter som har jobbat många år med skönsmink, hår, extensions och sådär. Och de är så duktiga på det här så det är helt fantastiskt. Då vet jag ju att de har en hantverksmässig ådra som det inte alls är några problem med. Men vi behöver liksom bara expandera det så att man inte bara målar snygga människor, utan att vi kan också använda den kreativiteten till att smutsa ner en skådespelare, göra dåliga tänder, smutsiga fingrar, rufsa till att det inte behöver vara perfekt. Men för mig så handlar det väldigt mycket om att hitta en människa som har kreativitet, att det sitter i händerna, och som har en nyfikenhet att vara med människor. Och som kanske inte ramlar ihop om det kommer en kändis in i rummet. För att vi jobbar med välkända ansikten hela tiden. Och det är fantastiskt, för det är väldigt
duktiga yrkesmänniskor. Men det är också människor. Och för mig handlar det om att bemöta människan som människa. Och inte som att det kommer in en kändis som råkar vara här. Väldigt viktigt. Precis. Är det det som är ditt tips? För jag tror att många är nervösa när man kommer in i de här större inspelningarna där vi faktiskt har stars. Ja. Då är det ditt tips att se människan och... Eller har du något konkret som man ska... Men jag skulle nog återigen vilja liksom sätta sig själv i första... Alltså om det var jag, hur skulle jag vilja bli mött då? Det är väl klart att man som människa vill bli mött trevligt, på riktigt, utan en massa filter, utan en massa fniss eller nervositet eller något sånt där. Utan att man möter människor. Och vi jobbar tillsammans. Det är inte så att vi jobbar för skådespelaren eller för regissören. Utan vi gör det här tillsammans med alla avdelningarna. Och det tycker jag är något som är mest fascinerande och också mest roliga med filmbranschen. Det är att vi får stå och jobba med så många andra yrkeskategorier på set. Och vi gör det tillsammans. Och vi alla kommer med sin specifika expertis. Och så blir det en sån helhetseffekt. Och där bara, bam, här är det. Här är vår berättelse. Och det finns liksom ingenting som slår det, att vara en del av det. Ja visst, det är tidiga månader, det kan vara slitigt. Men det kan också vara hypermysigt, roligt, varmt, omhändertagande. Och det kan vara långa dagar, det kan vara korta dagar. Det är liksom, det enda vi vet är att det är väldigt, väldigt, väldigt omväxlande. Så det är ju inte så här, det här är kanske inte en bransch för människor som vill komma till jobbet 8 och gå hem 5 och veta exakt vad de ska göra hela dagen. Utan det här är för de som är öppna för att precis vad som helst kan hända idag. Och nu kör vi. Tack så mycket Jessica för att du kom till oss idag. Vi ska tacka så mycket för maskavdelningen och så säger vi hej från Yrkesnämnden för film och tv.